Alltså det är så här, va. Gör du en bra kortfilm som är 25 minuter lång, då kommer du få en plats. Då kommer du antagligen få göra långfilm. Sen är det är otroligt svårt att göra en jättebra 25 minuter. Så det är liksom nackdelen. Men det är inte... Ja, men för det är liksom både... Det är ganska enkelt och ganska svårt. För det är egentligen bara att göra den där 25 minuterna bra. Det var egentligen när min mamma och pappa skilde sig. Så förlorade jag kontakten med min pappa lite grann. Och då var jag 15. Och så träffade jag honom. Och han är en väldigt hård man. Så här, dålig svenska och liksom så här. Så vi hade inte så mycket att snacka om när jag var 15. Så han sa, ska vi inte gå, efter vi satt tysta i 2 timmar. Så sa han, ska vi inte gå och hyra lite filmer? Och så fick jag hyra så många filmer jag ville. Och så skapade vi liksom en relation tillsammans. Så det var så egentligen som liksom besattheten omkring film började. Men jag började faktiskt inte liksom ens tänka på att jag kunde göra film förrän jag var 18-19 år gammal. Jag växte upp i Skogås och hamnade på en sån här... Efter jag åkte dit för lite saker och så hamnade jag på ett program som SOS satt in, där jag fick gå på en skola för rika ungdomar. En internatskola. Och då märkte jag att de historierna jag hade från där jag kom ifrån var något som folk var intresserade av. Och att det fanns och att jag hade någonting att berätta som kanske inte de människorna jag träffade just då hade hört förut. Och det tyckte jag var... Och det var det mitt liksom, filmintresse kom ifrån, att berätta de historierna. Och då gjorde jag en film som handlade om min förort så som jag faktiskt upplevde den. Som var ganska så här, en deppig... Liksom, det var en tuff upplevelse för mig. Och gjorde en film som heter Boxaren. Och plötsligt så kändes det som att jag hittade in till någonting som jag var bra på. Och Boxaren blev liksom en monstersuccé inom kortfilmsvärlden. Jag vann Cannes och jag var nominerad i Sundance. Och jag tror att det handlade om att jag gjorde en ärlig film som handlade om min ort. Och den Boxaren skulle komma till att rädda min karriär 2 filmer senare. Det är kul med genrer. Jag tycker det är kul att liksom hitta olika vägar i hur man ska berätta och vilka regler det finns i olika typer av berättande och så här. Så jag gick igång på för jag kunde ju se i Snabba Cash att jag hade ju liksom nästan inga actionscener alls, men jag hade små element utav högt tempo. Och se, men vad händer om jag gör en hel film så? Så jag tror att det är bra att göra det. Att liksom utsätta sig själv för den här ångestfyllda upplevelsen att stå framför scen. Men det är bra också att höra hur en regissör låter när han pratar med honom. För om det är någonting ni ska tänka på när ni regisserar, det är att ni ska inte prata så mycket. Alltså det är svårt att komma ihåg vad man säger. Om jag får ett tips med att regissera skådespelare. Det är lika viktigt att säga vad som var bra i det de precis gjorde som vad som var dåligt. Om ni säger vad som var bra så kommer de ihåg det de precis gjorde som var bra. Och då har de någonting att hålla fast vid, som ett ankare. Och då om man ger dem ett ankare så kan man sen kritisera någonting, så har de ett ankare att förhålla sig till, förstår du? Om du bara ger kritik, då kan de plötsligt känna att de seglar. Att de inte vet åt vilket håll de ska någonstans. En fotograf som är ärlig om vad den ser är det viktigaste man kan ha. Och sen är det också så att jag använder oftast fotografen som min bror eller syster som kan berätta för mig om det är bra eller inte. Oftast när det inte är bra, men jag har kanske bett om för många omtagningar, så säger min fotograf att det är hår i gaten eller att det är något, så här, att det är något fel som jag kan få ta en tilltagning utan att skådespelaren känns sig förolämpad. Så det är lite grann hur du är, förstår du? Och vara ärlig mot den du är. Jag har aldrig under hela min karriär sett ett enda manus som var fantastiskt, som inte har blivit gjort. Så det är bara så att om ni har en fantastisk historia och ni lyckas skriva ihop den så bra som den historien kan skrivas upp, så kommer filmen göras. Så om ni brinner för det ni har lust med, så kör, och då kommer ni hitta en plats i att leva på det på ett eller annat sätt. Bra. Tack.